Då har klockorna ringt för att samla oss till gudstjänst. Och vi får hälsa varandra välkomna att fira denna söndag, den tredje i fastan, tillsammans. Om du har en psalmbok hemma, hoppas jag du har tagit fram den. Och har du en med texterna så finns de på sidan 1363. Rubriken idag är Kampen mot ondskan. Vi har valt en psalm idag som står i psalmer i 2000-talet, efter predikan psalm 817, där vi sjunger melodi A. Och den har en refräng som vi tänkte att vi sjunger igenom den nu, så känner ni igen den sen. Lite inspirerad av Davids kamp mot Goliat som vi kommer att höra om senare. Predikar idag gör Lars Björklund, präst, poet och föreläsare, som är här med anledning av en utställning som vi har glädjen att få ha, som börjar idag och som pågår fram till 28 mars med Lars Björklunds Instagram-dikter. Utställningen heter En oväntad början, och det är bilder och dikter som har växt fram under det senaste året. Vi har spelat in en liten kortare film där Lars berättar mer om bakgrunden, och den kommer att finnas på pastoratets hemsida, Karlstad pastorat, och på domkyrkans Facebook-sida. Vi kanske kan lägga in den efter den här sändningen också under veckan. Vi är väldigt glada över den, så välkomna till domkyrkan. Kollekten idag är en rikskollekt som går till ACT Svenska kyrkan och fastekampanjen. Det är många runt om i världen som drabbas hårt av corona. Och genom vår kollekt kan vi ge stöd till de som bäst behöver det. Tack för att du swishar. Nu firar vi vår gudstjänst med början i psalm 135. Psalm 135. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Det är tredje söndagen i fastan. Temat är kampen mot ondskan. Så låt oss i tillit till Guds löfte i dopet om gemenskap med Kristus. I tillit vända oss till Gud och be vårt Kyrie. Herre, du blev vår broder, du känner vår nöd. Du bad den på ditt kors, ge oss din frälsning. Herre, förbarma dig. Kristus, du är den levande Herren, du är hos oss efter ditt löfte, bevara oss i din närhet. Kristus, förbarma dig. Herre, du sitter på Faderns högra sida, bed för oss och styrk vår tro. Vi ser mot din tillkommelses dag, du vår Herre, kom. Herre, förbarma dig. Hedepojken David gick med mat till sina bröder som befann sig vid Terebintdalen, redo för strid mot filisterna. Filistén Goliat hade utmanat israeliterna på tvekamp, men ingen vågade anta utmaningen. David fick då kungens tillåtelse att slåss för Israels räkning. Kungens rustning tackade David dock nej till. Den var alldeles för stor och tung för David. Istället valde han det vapen han var van vid. Vi läser från första Samuelsboken, 17 kapitlet, verserna 40-50. David tog sin käpp, valde ut 5 släta stenar i bäcken och stoppade dem i sin herdeväska, sin ränsel. Med slungan i handen gick han emot filistén. Filistén kom allt närmare med sköldbäraren framför sig. När filistén fick syn på David fnös han föraktfullt mot honom. Det var ju bara en ung pojke, ljushylt och vacker. Tror du jag är en hund eftersom du kommer emot mig med käppar, frågade han. Så nedkallade filistén sina gudars förbannelse över David. Kom hit, ropade han, så ska jag ge din kropp åt himmelens fåglar och markens djur. David svarade, du kommer emot mig med svärd och spjut och sabel. Jag går emot dig i Herren Sebaots namn, hans som är Israels härars Gud och som du har smädat. Idag skall Herren utlämna dig åt mig. Jag ska fälla dig till marken och hugga huvudet av dig. Idag ska jag ge ditt lik och de filistiska soldaternas lik åt himmelens fåglar och markens vilda djur. Så skall hela världen förstå att Israel har en Gud, och alla här ska inse att det inte är med svärd och spjut som Herren ger seger. Han råder över kriget och han har gett er i vårt våld. När nu filistén fortsatte framåt, kom allt närmare, sprang David med snabba steg fram mot Herren för att möta honom. Han stack handen i väskan och tog upp en sten, sköt iväg den med slungan och träffade filistén så att stenen trängde in i pannan och han föll framstupa på marken. Så besegrade David filistén med slunga och sten. Han dräpte filistén utan svärd. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig.
Brevet till församlingen i Efesos innehåller många råd och anvisningar för hur de heliga bör leva. Vi läser från Efesierbrevet kapitel 5, vers 1-9. Ta Gud till föredöme som hans älskade barn. Lev i kärlek så som Kristus har älskat oss och utlämnat sig själv för vår skull som en offergåva. Ett välluktande offer åt Gud. Otukt och annan orenhet eller själviskhet får det inte ens vara tal om bland er. Det anstår inte det heliga. Inte heller oanständigt och tanklöst eller lättsinnigt tal. Sådant passar sig inte, utan bara tacksägelse till Gud. Ni vet ju mycket väl att ingen kan få del i Kristi och Guds rike om han är otuktig eller oren eller självisk, alltså avgudadyrkare. Låt ingen lura er med tomma ord. Det är sådant som drar Guds vrede över olydnadens människor. Ha därför ingenting med dem att göra. En gång var ni mörker, men i Herren har ni nu blivit ljus. Lev som ljusets barn. Ljuset bär frukt överallt där det finns godhet, rättfärdighet och sanning. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Då sjunger vi tillsammans psalm 269, vers 1-2, 5-6. Thank you.
Upplyft era hjärtan och hör dagens heliga evangelium. En gång drev Jesus ut en demon som var stum. När demonen for ut började den stumme tala och folket häpnade. Men några sa, det är med demonernas furste Belzebul som han driver ut demonerna. Andra ville sätta honom på prov och krävde att få se tecken från himlen. Men han visste vad de hade i tankarna och sa, varje rike som råkar i strid med sig självt blir ödelagt och hus faller över hus. Och om nu Satan råkar i strid med sig själv, hur ska hans rike då kunna bestå? Ni säger ju att det är med Belzebul jag driver ut demonerna. Men om jag driver ut demonerna med Belzebul, med vems hjälp driver då era anhängare ut dem? Det kommer alltså att bli er dom. Men om det är med Guds finger jag driver ut demonerna, då har Guds rike nått er. När en stark man vaktar sin gård med vapen i hand får hans ägodelar vara i fred. Men kommer det en som har ännu starkare och övermannar honom, tar den mannen ifrån honom alla de vapen han litade på och fördelar bytet. Den som inte är med mig är mot mig, och den som inte samlar med mig, han skingrar. När den orena anden lämnar en människa vandrar den genom vattenlösa trakter och letar efter en plats att vila på. Hittar den ingen, säger den, jag vänder tillbaka till mitt hus som jag lämnade. När den så kommer och finner det städat och snyggt, går den bort och hämtar 7 andar till som är värre än den själv. Och det följer med in och slår sig ner där. För den människan blir slutet värre än början. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det hände någonting gott. Jesus hade gjort en man frisk. Men det var en händelse som överraskade alla som var där. Det blev uppståndelse och liv. Man kan ana när man läser de korta meningarna att det börjar också diskuteras direkt. Vad är det som har hänt? Är det gott eller ont? Och vi känner igen oss. När det händer någonting märkvärdigt eller någonting fruktansvärt så är vi där och tycker och tänker. En del berömmer det goda som har hänt. En del är kritiska till det som har skett. Andra blir misstänksamma. Och några börjar tänka att här ligger det andra saker bakom. Man hittar på egna teorier. Och plötsligt så är samlingen splittrad. Det är också när det händer otäcka saker. Så sker samma sak. Vi splittras, vi människor. Vi tänker olika och vi misstänker. Vi ondgör oss också över det goda. Jag mötte en gång en man som var svårt sjuk. Och jag satt vid hans sjuksäng och vi talade om livet och döden. Det blev starka samtal. Men det jag minns från det här mötet var en sak han sa. Precis när jag skulle gå. Du, sa han, jag behöver ju hjälp med precis allt. Och hit kommer de och hjälper mig. Men det känns olika beroende på vem som kommer. En del känns det bra med. Och andra känns det inte så bra med. Jag undrar vad som är skillnaden. Jag svarade inte, utan efter en stund så svarade han själv och sa, jag tror att det känns bra med dem som kan tänka att det var de som var sjuka och jag som var frisk. När jag gick därifrån så funderade jag över de här orden och tänkte, men hur gör jag? Och så märker jag hur svårt det är
att byta plats med den som är sjuk, eller den som är drabbad, eller den som har råkat illa ut på olika sätt. Jag vill inte det. Det är som att det finns en motvilja att tänka på eller byta plats med dem som har det värre än jag. Ändå tror jag den här mannen har sagt någonting oerhört väsentligt. För jag tror att det är den som med sin fantasi och inlevelseförmåga som kan byta plats får mjuka händer. Och det var de han talade om i det här mötet. De mjuka, varsamma händerna som tog hand om honom. Men jag tänkte vidare. Det är allvar det här. Det goda sker inte av sig självt. Vi måste vilja det. Det är inte så enkelt för oss människor så att vi säger att det blir som det blir. Vi är med i det här. Och vi väljer. Det goda sker inte av sig självt. Det är ett val som vi människor måste göra. I texten är de ju på Jesus där och försöker kritisera honom och fråga sig om han har ondskans makt i sig eller vem som driver honom. Och sen talar han till folket, till oss, och säger några väldigt centrala meningar. Varje rike som råkar i strid med sig självt blir ödelagt och hus faller över hus. Ja, precis så är det ju. När vi splittras, vi människor, när vi inte samlas, så rasar allt. När hat, ondska, misstänksamhet, missunnsamhet frodas, då splittras vi i familjer, i samhälle, i världen. Han har så rätt där, Jesus. Han säger sanningen till oss. Som människa så pågår ju en yttre strid. Allt det som sker utanför. Och det är våld. Men det är också allt det som oroar oss med sjukdomar och annat som kan hända. Men det pågår ju också en inre strid. Vem är jag? Och jag tänker att Jesus orden också handlar om mig. Kommer jag i konflikt med mig själv så är det illa ute. Jag behöver komma tillsammans med mig. Och jag tror att den som kan hjälpa mig till det är den som är kärleken. Också den som möter mig med kärlek. Kan få det splittrade inom mig att bli helt. Jesus säger också i den här texten, den som inte är med mig är mot mig. Och den som inte samlar med mig, han skingrar. Och där tänker jag till kärleken han talar om. Den som inte är med kärleken är emot den. Och den som inte vill samla, föra samman, bygga gemenskap på samhörighet, splittrar. Skingrar. Om vi använder ordet djävul så är det precis det betyder. Diabol, diabolos, det som splittrar, slår sönder, skingrar, krossar, trasar, sönder allt. Jesus är den som samlar. Eller vi kan också säga kärleken. Det som samlar oss människor till en stor gemenskap. Och det är så vi kan stå emot ondskan tillsammans med ljuset tänt.
Men för att nå dit är det en svår väg för många av oss. Den är tung. Det är försoningens väg. Det är fastetiden handlar om. Det är att våga se mig själv och världen som den är. Det är det första steget. Och det är kanske det svåraste. För det jag ser är också ondska hos mig själv och i min närhet. Och det skrämmer mig och gör mig rädd. Men när jag väl har sett hur det ser ut så kan jag också göra det val som är viktigt för mig. Att välja mellan det jag vill behålla, det som samlar och för samman. Och lägga ifrån mig det som är trasigt och dött. När jag väl har sorterat på det här sättet så får jag begrava det som jag inte ska ta med mig. Lämna där. Det kan också vara det jag hade en gång som är borta nu för alltid. Det jag sörjer. Det som betydde mycket för mig också en gång, men som nu inte längre finns. I graven får vi sörja allt det vi inte kan ta med oss. Men allt vi kan ta med oss får vi ta och resa oss och gå. Det talas ibland när man möter människor om att vi måste acceptera det som händer. Om man nu tänker på vad som sker i vårt samhälle och som nyligen skrämde oss på nytt som i Vetlanda. Att människor råkar ut för vansinne, våld, ondska och vi är på något sätt oskyddade. Vi kan inte acceptera det. Det är som att också acceptera något som har gått sönder i mitt liv. Som jag inte ville skulle gå sönder. Acceptans är ett svårt ord. Det är ensidigt. Det är som att skriva under ett kontrakt. Nej, det handlar om försoning. Och försoning är ett relationsord. Det är inte bara jag, det är jag som försonas med någon, med något, med livet, med Gud. I försoningen får jag behålla protesten. Jag behöver inte gå med på det som har hänt, men jag vänder mig mot framtiden. Jag säger ja till det som ligger framför oss. Ja till det som väntar oss. Ja till det som samlar oss. Ondskan finns. Säg inget annat. Men godheten finns. Säg inget annat. Och om vi la i en vågskål allt det onda i den ena och allt det goda i den andra, så vet jag. Ödmjukt kanske jag säger tror, men jag vet att det goda väger mer. Annars skulle världen inte finnas. Annars skulle vi inte mötas. Annars skulle inte vi hälsa vårens ljus med sån glädje och förhoppning. Det är samlade vi står emot ondskan. Och det som samlar oss är kärleken. Guds kärlek genom Jesus. Det som bär världen. Vi ber, bevara vår själviskhet från ondska. Bevara vår rädsla från hat. Bevara vår svaghet från självförakt. Bevara vår styrka från våld.
Bevara vår tro från högmod. Bevara vårt tvivel från sorg. Bevara vår kärlek från gränslöshet. Bevara vårt liv från död. Amen. Nu får vi tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi sjunger psalm 817.
Så låt oss i tillit, alla vi trasiga, splittrade, brustna människor, be vår överlåtelsebön i tillit till Guds nåd. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja, allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka, det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet. Du som tar till dig de svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Och till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Vi ber vår kyrkas förbön. Gud, vi kommer till dig i bön. För oss själva och för andra. För vår värld och för vår kyrka. Vi ber för Karlstad, för vår församling och vårt pastorat. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. För Bianca och Malte. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer. Nu och alltid. Gud, vi tackar dig för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag. Ja, då ber vi för Ida och Dennis som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och vi tackar för dem. I vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nu nämner vid namn. Vi ber för Maj, Astrid, Margareta Andersson. I en ålder av 76 år, 8 månader och 16 dagar. Margaret Ann-Charlotte Andersson. I en ålder av 60 år, 8 månader och 9 dagar. Jonathan José Avalos Timpel. I en ålder av 28 år, 10 månader och 23 dagar. Eivor Wallborg Bäckman. I en ålder av 84 år, 3 månader och 16 dagar. Karin Irene Maj-Britt Eklund. I en ålder av 88 år, 8 månader och 16 dagar. Gunnel Anita Eriksson. I en ålder av 74 år. 0 månader och 22 dagar. Hans Olof Friman. I en ålder av 74 år. 0 månader och 23 dagar. Erik Evert Helmer Göransson. I en ålder av
93 år, 8 månader och 6 dagar. Lena Maria Jakobsson, i en ålder av 59 år, 4 månader och 26 dagar. Åke Algot Gunnar Nilsson, i en ålder av 78 år, 6 månader och 28 dagar. Bo Lennart Sjöstedt, i en ålder av 82 år, 8 månader och 17 dagar. Och Birgitta Alice Skoglund, i en ålder av 89 år, 10 månader och 26 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Bevara dem i din kärlek. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Vi ber för den världsvida kyrkan. För de kyrka, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Barjo-gemenskapen. Och idag, ja, då ber vi särskilt för Church of England, Diocese of Chelmsford, biskop John Perumbalat, biskop Roger Morris och biskop Peter Hill. Och även för vår egen biskop, Church of Sweden, Diocese of Karlstad, biskop Sören Dahlevi. Tack Herre för att höra vår bön och möter oss med kärlek. Evige allsmäktige Gud, förbarma dig över oss. Herre, hör vår bön. Herre, hör vår bön. Herre, Gud Fader i himmelen, Herre, Guds son, världens frälsare, Herre, Gud, du heliga Ande, förbarma dig över oss. Var oss nådig. Hjälp oss milde, Herre Gud. För alla synder, för lögn och vidskepelse, för allt ont, för djävulens grymhet och list, för pest och hungersnöd, för krig och världsbrand, för ondskans makter i himlarymderna, för uppror och splittring, för eld och våda, för ond bråd död, för den eviga döden. Bevara oss milde, födelse, genom ditt kors och din död, genom din heliga uppståndelse och himmelsfärd, i frestelse och fall, i välgång och lycka, i dödens stund, på yttersta domen. Hjälp oss milde.
kyrka, att du sänder trogna arbetare i din skörd, att du med ordet ger din ande och kraft, att du gör ditt namn känt i hela världen, att du enar alla trogna så att det blir en jord och en herde. Var oss milde, Herre Gud, att du förunnar alla folk fred och endräkt, att du skyddar och bevarar vårt land, att du välsignar våra hem, att du för de unga på dina vägar. Var oss milde, Herre Gud, att du tröstar alla bedrövade och svårmodiga, att du undsätter alla dem som är i nöd och fara, att du vederkvicker och hjälper alla sjuka, att du välsignar allt gott verk, att du förbarmar dig över alla människor, att du nådigt hör vår bön. Hör oss milde, Herre Gud. Herre, allsmäktige Gud, du som hör de botfärdiga suckar och tröstar bedrövade hjärtan, hör den bön som vi i vår nöd bär fram, och hjälp oss så att allt det onda som djävulen, världen och vi själva tillfogar oss genom din andes kraft blir till intet gjort. Så vill vi, frälsta från allt ont, i din församling alltid tacka och lova dig. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Låt oss också be Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Då ska vi sjunga psalm 175 och vi börjar på vers 3.